Tja tja, wow! Tjenare! Vi är tillbaks. Dags att skriva mera av den här mappen, Diversity. Det stämmer. Okej, okay. Är det min tur att välja? Ja, det är din tur. Då kör vi parkour. Du var säker på din... Vi kör, kom igen. Ingen tvekan, ja men visst, det är din tur att välja, vi kör. Vad fan är den då? Här. Pink branch. Wow, vilken fin färg den var. Parkour, det här ska bli spännande. Okej. Okay. Wow. Instructions read first, okej? Okay? Jäkla dart. Okej, okay, no cheating now. Hugo, kan du pausa klippet? Det ringer på min mobil, jag måste ta det här. Okej. Okay. Så här brutal kaoset. Mm. Ah, ja. Det var 15 banor tror jag. Så. Ah, har ni kollat reglerna? Ja, jag kollade lite. Okej, okay, begin. Men vi fick inte med reglerna på kameran va? Nej men de finns här i chatten. Här ni kan pausa och läsa om ni behöver. Så. Ja ah, okej, okay. Jag tror att de fattar. Wow! Oh, jäklar, det är precis. Okej, här är första. Det är bara att köra. Ja, här kan man inte ramla. Checkpoint. Ska vi bara springa av järnet och köra eller? Vi kör bara. Så skillsar vi igenom den här. Fuck, jag ramlade ner. Fan, jag dog. Första defen. Nej, här räknar den inte när man ramlar ner. Det var ju synd. Vänta, varför sprang jag på sista där? Alltså, oh my god. Har ni death count någon? Och typ klippa in en egen. Ja, det är det. Nej, det orkar jag inte. Hörde jag? Hur fan ska man klara det där? Jag vet inte, hörde jag skål? Oj, just det, hörde jag skål. Så där klarar man det. Det är som vänta, är jag ska köra i FM-läge. När jag spelar in där. Vänta, hur 17 klarar man den sista? Man får typ göra något dampigt hopp mitt i. Vänta, jag har en idé om hur man ska klara det. Åh, jävlar! Jag fick inte i halsen. Det där var ju lite fail. Nej! Såg du Adam? Åh. Jag failade på sista hoppet mellan sista trappsteget och den här var. Så ja, nu klarar jag. Hur gjorde du? Typ, man ska hoppa väldigt tidigt från plattformen, så ja. Yes! Oh, den här var lång. Nu blir den som är zigzag. Alltså. Hugo, sprang du bara rakt? Nej, den här blir ojämn efter ett tag. Jo, man måste typ stanna mitt i så att man inte sprintar hela tiden. Och sen börjar man sprinta igen. Va? Nu? Jävlar, nu är det knappar här. Skulle de inte spara lite på knapparna? Fan. Men knapparna är ju bara för att man ska kunna ramla ner var som helst och ändå... Ja, ju. Okej, okay, shit, här var det zigzag, ja. Nej, jag... Den där var fan cool! Är du jättelångt fram? Om ni bara sprintar förbi sjuan så får ni den där låten Mary Had a Little Lamb eller vad den heter. Aha. Wow, vad hände nu? Det blev natt. Och nu blev det dag. I typ 2 sekunder. Och nu blir det natt igen. Och nu blir det dag. Och nu blir det natt igen. Vänta, håller du på och trollar Hugo? Vad fan har jag gjort? Varför ska alltid jag trolla? Hur går vi alltid anklagad? Det brukar vara Gustav, Lille, eller, det brukar vara Gustav Lille, eller Henrik. Lille, hör du hur kaos den här låten är? När yep. Båda kör. Yep. Det är remixen. Micro Sweden-mixen. Har ni vilken låt det egentligen? Nej, jag hörde inte. Den var för... Det var... Ah, Lille, du hoppade in i mig bokstavligt talat. Okay. Du hoppade in inuti. Ah! Hugo, är du på samma som oss eller är du en framför? Jag är på 9:an. Och vad är det här då? Det står ovanför dörren innan ni hoppar in i. Ja, vi är på 8:an. Jag undrar inte den här enklare nu när de har fixat stegar. Typ att den här var svårare på en gammal uppdatering, fan. Ja, men ni är precis bakom mig. Ja. Frågan är om vi inte ska vänta på varandra kanske. Så. Jag vet inte. Det blir kaos när man försöker göra samma bana samtidigt i och för sig. Alltså, jag stannade ingenstans. Man ska typ bara hoppa så sent som möjligt från första platsen. Och så stannar man inte. Alltså, fan vad 10:an är svår. Bara för att stegar är lite omgjorda i uppdateringen. Fast det är inte så att man inte går att klara dem. Men... Okej, okay, Lille, nu gäller det. Hugo, kom och filma det här. Vänta. Okej, vart är det någonstans? Här, gå lite längre bak bara. Okej. Okay. Sista hoppet. Yes! Yeah. Vänta, jag kommer ha så här cinematic mode, så jag stänger av min hubb och handen och det så man bara ser
Ja, precis, så att man ser hela skärmen, så att jag är F1-läget eller vad det är. Ja, ah, okej. Okay. Ja, kör det, på jag tror, det. Jag tror det blir snyggare när man kör sånt här läge i alla fall. Ja, du skämtar. Alltså, det är lite trångt att ha tre stycken på den här. Jo, men det var därför jag sa att det inte spelar någon roll om jag väntar på det eller inte. Okej, det var asvårt med F1-läge av någon konstig. Precis som att handen skulle hjälpa. Det är balansen. Men jag har ingen aning varför. Det här kan bli ett långt avsnitt, gubbar. Ja, det kan det bli. Vad fan? Oj, helvete. Det var typ den konstigaste defen. Jag typ hoppade ner och sen så hände aldrig någonting fast jag stod på knapparna där nere. Den här var... Och det jävla lille, du klarar den. Det här är den svåraste hittills för mig. Lille, hur gör man här? Ska man hoppa in mot väggen och sen liksom glida? Alltså, Dase. Det är typ... Nej, du skämtar. Jag dog precis i slutet. Men vad fan, jag kommer ju aldrig upp på den där. På den här första? Nej. På den där jävla stolpen efter. Efter den här väggen. Aha. Alltså efter den här så är det en fet stolpe som bara går rakt upp. Den kommer jag aldrig upp på. Men du måste ju typ, det är ju typ viktigt att man vänder sig emot den. Aha. När man hoppar måste du vända dig emot. Men jag kommer inte ens upp på den. Jag bara hoppar på sidan. Jag typ kör upp min panna i väggen på den. Och sen bara glider ner långsamt och bara... Ni vet sådär ljudet som när man putsar ett fönster med en trasa. När jag håller in, om jag hoppar mot den så håller jag in vänster och uppåt på tangentbordet, då funkar det för mig. Ja, om jag kunde komma dit överhuvudtaget. Alltså, älg. Köttbulle. Yes. Vänta, vänster och höger. Ja, Lille, du har fortsatt eller? Ja. Hur går nästa? Hur går det? Åt helvete. Men alltså, jag fattar inte. Men vad fan i helvete? Jag kan inte ens komma upp på den här väggen. Men det kanske är någon bugg, alltså. Det kan ju vara det. Hur? Nej, jag vet inte. Det är ingen skillnad på kontrollerna. Nej, jag vet inte fan. Jag försöker bara komma på vad det är. Ja, första gången jag klarar det. Ja, men då jag vet jag att man... Jag kommer inte så säkert klara de här blocken. Jo då, kom igen. Okej, det där klarar var fan. Nej. Sista hoppet, jag ramlade ner. Det gjorde jag också. Jag gjorde också den tabben. Tyvärr. Alltså, hur dampig kan man få bli? Nej, åh, du skojar. Lilla, har du klarat vattendelen? Japp. Det här är fan läskigt jobbigt. Man måste bara tåla mot. Men Hugo, ofta det brukar inte vara din grej att ragea. Det brukar typ aldrig hända. Du brukar alltid vara den som lyckas klara grejerna. Oh my god, jag slänger mitt tangentbord snart. Det här är fan inte sant. Alltså, det här är fan inte sant. Jag ska se om jag kan se. Jag ska se om alltså, jag kan... vad i... Jag kan se Hugo här uppifrån. Nej. Alltså... Vad i helvete är ditt problem? Jävla rädissa. En rädd dissare. Nu gick det. Oj. Nu kommer jag inte klara med blocken heller. Kom igen, Hugo. Nej. Alltså, jävla röv. Jag tror jag ska stanna här uppe ett tag. Göran Hägglund, vad fan? Göran Hägglund. Oh my god. Oh. Det här är inte kul att titta på. Ska jag TP dig, eller? Nej. Oh my god, det här är vad är det du sitter fast på? Älgfitta. Det här är sämst. Gör det med stegarna. Ja. Nu! 5 år senare! Tja! Tja! Nu kommer du säkert klara den här på första bara. Ja, för jag tycker inte den här verkar vara så jävla svår. Nej, den här var inte svår. Det är bara den åka. Den jävla stegen var en jävla fyrer. Det enda du måste tänka på den här är att ibland måste du, när du är högst upp på vattnet, måste du backa och liksom ta lite sats när du ska flyga över. Okej. Okay. Ja, jag tror seriöst inte att den här är något problem jämfört med den där jävla... Alltså... Vet ni hur nära jag var på att slänga mitt tangentbord i monitorn och bara låta klippet gå? det har ju jag gjort i jättemånga gamla klipp. Så här, typ slagit i tangentbordet eller slagit i bordet eller något. Det bästa är på Planet också, det låter som att du kastar iväg din laptop genom rummet typ. Ja, men när man hör så här. Det låter som att du flyger några meter. Oh god. Kolla in där, grabbar. Wow! Nice. Yay.
Nu är vi alla samlade igen efter... Okej, Ice Bucket Challenge. Det här var inte så jävla rätt. Kom igen. Den här var faktiskt helt okej hittills. Där lille man är nu. Då kan där kan den bli svår typ. Ja, man får använda shift. Jag vet inte, jag tittar neråt lite ibland. Så att man liksom ser vart man landar. Det är fan ett jävligt smart tips, lille, att använda shift. Mm. Nej, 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 nej! Fan, det var bara för jag såg Lilles rygg. Röv. Alltså jag hoppade in i Lilles jäkla fina rygg. Lilles fina rygg. Jag bara, I don't wanna insult this man. Fuck! Okej. Okay. Det här är inte lätt. Nej, det är inte. Do it. Jag tror jag hade klarat det om inte jag hade typ råkat, det här första är ju råkat komma ikapp lille man. Come on, dog. Dog. Ah, ja. Whatever. Vibes jag ramlade ut ur mappen. Ja, just det. Det är nu man säkert kommer kunna ramla ur mappen också, så att man måste vänta på att respawna och skit. Alltså, okej. Okay. Jag kan säga så här. Det här isgrejen såg ut som att jag skulle klara den på första försöket. Men nu, men bara, alltså, bara för att jag inte gjorde det, så gör jag inte det. Men chilla, det är bara för att du pratar. Du måste fokusera ordentligt. Ja, men shift. Nu koncentrerar jag mig. Alltså, det där var dumt. Jag stannade istället för att hoppa. I'm not concentrating, man. Där kan man bara gå ner. I och sen concentrate. Så... Ja, men det här hade jag aldrig någon problem med. Längst upp efter de här, toppen på de här, som är typ nästa slutet. Det var där jag ramlade. På första försöket. Du kör alla ett steg. Jag stannade typ på varenda. Nej! Det var för snabb. Det var där jag dog förra gången. Första gången. Ja. Och det är verkligen bullshit. Vad fan är det för ställe att dö på? Det är typ bara, you're almost there, man. You're almost there. Fuck you! Nej, men jag tar två i taget. Så här. Boop, boop, boop. Oh, jävlar. Boop, boop, boop. Ah! Oh. Alltså, det är fan inte sant. Jag suger på det här. Jag vet inte, även om jag inte var superbra på droppers, så det här är vad jag är betydligt sämre på. Och det är jobbigt för att jag tyckte det gick skitbra de första typ parkour-delarna. Mm. Och nu går det typ åt helvete. Yeah. Så ja. Så nu kan man börja ramla eller? Nej. Det var bara Tobbe som failade. Det är typ, ska man inte typ kolla ner väldigt mycket här eftersom det går så jävla långsamt? Jag tror man måste försöka hoppa precis på edgen. Ja, precis. Jo, precis, men det är precis som du sa, att man måste kolla ner. Mm. Så att man inte missar hoppet liksom. Så att jag tror att när korset lämnar kanten precis, det är då man ska hoppa. Ja. Eller inte riktigt. Det är olika. Oh shit. Det ser så jävla konstigt ut ibland när man... Du vet när det flyger såna här små partiklar när man landar på saker. Det ser konstigt ut när man respawnar och landar på lampan. Så den typ spricker. Mm. Alltså varför gör jag ett extra hopp där på slutet? Det är lite jobbigt. Jag typ gör ett extra hopp utan att... Tror jag. Sådär ja. Nu måste du bara hitta Tobbe igen. Där brukar man ju dö. Oh, ja. Oj. Ska vi låta Tobbe vara kvar där? Ja, kanske. Kanske inte, jag vet inte. Hur många skulle det vara? Hur många skulle det vara? 15? Ja, det där är 12. Fan, det här kommer inte bli kul. Åh, nej. Ska man försöka göra en speedrun på den här? Jag tror inte det går. Fan, vad jobbig den här var. Nej! Oh god. Vänta, jag ska prova att göra en framifrån som ett dumhuvud. Nej, det ska jag inte. Oh. Jag tog FM två gånger som man ser sig framifrån. Det gick inte så bra. Åh, nej!
Jag tror jag mästrar tekniken. Dubbeltäppa och sen typ exakt efter det så hoppar du. Jag vill inte faktiskt fortsätta, jag vill bara vänta här. Här är min checkpoint. Nej! Jag backade! Like a doof! Oh my god. Nej, nu är du också det. Fast man måste backa lite tror jag. För att kunna ta sats. Du. Nej! Nej, så klart. Backade du också? Nej, jag gled av. Backa bil, fan. Hur går det för er? Alltså, jag skulle säga att det går ganska bra. Det går bättre än väggen. Har ni, ni har kommit förbi den här med Soul Sand. Ja, men nästa är ett helvete. Ja, jag börjar också få in den, men det är så bra. Vad är nästa för någonting? Man ska hoppa på fences. Ja, ah, sådana där pinnar. Man ska typ få en påle uppkörd i skon. Va? Alltså skosulan. Jag fattar ingenting av vad du just sa, Hugo. Det där var väldigt obegripligt. Jag sa man får en påle uppkörd i skon. I sulan? Ja. Alltså att man går på pålar. Ah, okej. Okay. Jag fattar. Nej. Du sa att du inte fattade. Men nu förstår jag. Med lite närmare eftertanke. Grejen att den här är bara så här typ... Alltså, okej. Okay, det där sög ju. Jag tror jag går och filmar Tobbe ett tag nu. Sen tar jag den där. Tack så mycket för att du väntar på mig. Tobbe Cam. Välkommen till Tobbe TV. Här får man inte ha roligt. Jo, det här får man ha kul. Kom igen nu, Tobbe. Men, fuck! Tycker jag låter bra. Har du diskat katten? Vad händer om jag hoppar? Va? Och kom igen nu är jag jävligt nära på att klara vänta, det här. Nej. Vad fan är det som händer? Checkpointen, jag trodde jag skulle komma tillbaks. Tobbe! Nej! Lille, man måste börja om på den som jag är. Alltså det där är ju inte roligt. Nej, sorry att jag skrattar, men det är fantastiskt. Jag hoppade från den sista nu på Soulsanden och missade precis. Men alltså min dator laggar sketmycket. Det är som att space-tangenten fastnar ibland. Laggar den sketmycket nu också? Ja, men du skämtar. Jag har redan gjort. Men okej, okay, det här är lite bullshit. Du skojar. Nej! Alltså, okej. Okay. Hur många gånger har jag klippt det där klippet? Hela jävla klippet. Det är helt... Det här är tråkigt. Det här, alltså det här med fenset. Det här tycker inte jag är kul. Och det finns säkert en svårare sen. Fan, mitt jävla tangentbord suger. Jag trycker, men det är helt efter. Och ibland börjar det gå av sig själv och grejer. Lilleman, du har tid att bemästra nästa steg om du vill. Det är kistor. Kistor... Just de är lite mindre än vanliga block. Kist min röd. Okej, det här kommer inte bli kul. Ah, det var inte meningen. Jag är bara så jävla koncentrerad. För jag är ju tillbaka på Soul Sand-skiten för att min dator dampar. Alltså, okej, tja! Ska vi stänga av den jävla klippen? Nej, det ska vi inte. Jag har kommit på en teknik. Kolla neråt. Det gjorde jag. Det har gjort hela tiden. Oh my god, det är så jävla dåligt. Jag kollade neråt och så när jag hoppade till den gick jag... Jag klarar det, Hugo. Om man tittar ner tycker jag var aslätt. Varför ska... Det här var så jävla svårt. Hallå! Ah, du skämtar ju. Alltså jag vill inte fortsätta. Jag vill stanna här. Jag vill bo på den här planen. Jag vill inte fortsätta. Jag vill inte gå tillbaks, mamma. Jag är en... 2, 3, 4, 5 kvar. 1, 2 fucking 3. Åh, lille man, det här kommer inte bli kul. Åh, nej! Det här är inte kul! Fuck this shit, jag orkar fan inte! Kan vi stänga av den här mappen nu? Det här suger! Okej. Okay. Hugo, kan du använda shift? Nej, jag når inte shift. Yes, Lille, jag klarade lådorna. Vad sa du? Hörrni? Jag kör med shift, Lille. Alltså, hörrni.
Jag ser dig. Jag har en påle kvar. Jag ser dig. Kom igen, Hugo. Fan. Kom igen, Hugo. Älg! Och jag trodde jag tog där. Jag höll på att spränga en stad. Jag klarade den. Alltså hade inte du klarat det här, då hade Stockholm varit i ruiner nu. Jag hade stängt av klippet. Typ. Åkt in till stan, släppt en atombomb och åkt hem. Sen tagit en voltsdusch eller vad fan heter. Tobbe? Ja? På sista hopp, stannade du eller körde du? Jag sprang och sen hoppade jag på den. Sen hoppar man till nästa. Sen efter den här, det är två jättenära varandra här i slutet. Vänta, den som är på nu, den hoppar jag bara ner på. Jag vet inte hur långt det var. Jag kommer inte ihåg om jag sprintade eller vad. Nej. Åh, fy fan. Man slår ju i taket på den här. Nej, men det är spiral, Hugo. Man ska hoppa upp. Ja, men man slår ändå i huvudet på den här. Jo, men det är en spiral. Du måste liksom hoppa, gå ut på sidan och hoppa lite. Oh my god, det här är sämst. Fuck, den här skiten har ni. Du ramlar ner. Jag orkar inte mer. Jag ger upp. Är det någon som är klar med kisterna? Jag är. Och jag ramlar ut i världen nu. Det är nu du måste börja om med kisterna säkert. Nu är det jag får börja om från början. I start. Jag tror att de vill drive you fucking insane. Ja, det tror jag också. Typ så, som det finns en viss bana med staket. Den kan man bli arg på. För att det kan... Men jag kan inte säga så här helt ärligt. Jag tycker den här med kisterna är mycket roligare än den med staketet. Ja, den var alltså, inte. Även om den inte är så här jippy, så är den roligare. Jag undrar om det här kommer vara det pusslet av alla de här pusslerna på mappen som vi ragear mest på. Kom igen nu, Hugo, jag kollar på dig. Bra. Kom igen nu. Yes. Bra, nice. Gå in på knappen, checkpointen nu. Ja. Bra. Du, kollar den här sista, Hugo. Lillecam. Välkommen till Lille-TV. Här är allting jävligt lite. Så här är den svåraste alltså. Ja. Jag lyckades inte ens komma. Va? Jag har inte ens lyckats komma så där långt ännu. Det är nu jag klarar på första försöket. Vad tror ni, guys? Alltså, om du gör det så... Vad mörkt det blev. Det är typ helvete där. Ledsen om jag håller på till alla tittare att jag håller på... men jag har pissont i halsen. Okej, hörni, kan ni komma tillbaka hit? Ja, jag ska bara ramla ner och dö först. Det är jättejobbigt att vi måste börja dö nu. Hugo. Ja? När du var här, hur gjorde du då? Hoppa ner till den där du första. Du går ner till den andra. Eller hoppar. Sen hoppar du seriöst därifrån. Ja. Det är ju omöjligt. Nej, det här klarar du. Lille. Do it. Oh. Lille Cam! Okej, okay, jag tror att man måste ta sats härifrån för att klara det. Så här. Jag tror inte man kan börja där man spånar. Kul. Ja, jag ser det, Hugo. Åh, fan vad läskigt det ser ut om man tittar uppåt när man ramlar. Nästa gång jag ramlar ska jag titta uppåt hela tiden. Ja, det ser fett creepy ut. Det blir så här mörkt, typ. Man typ ramlar ut ur universum. Det är typ det, det står där nere i chatten, att man ramlar ur universum. Så jag tror att det var exakt det jag sa. Alltså, det där, fan, det där är det nyaste svåraste hoppet. Den här är sjukt svår alltså. Och jävlar vad nära varandra vi var, Hugo. Såg jävlar, du? Ja. Kul, tja då. Nu drar jag. Ut ur den här världen. Jag kan. Alltså. Jag tycker de första tre hoppen är ganska lätta om man... Jag har inte ens kommit till den tredje ännu. Om man tar sats. Nu kommer jag till den tredje. De där tycker jag är ganska lätta om man tar sats mycket. Ja. Ursäkta, jag hostade lite. Wow, de som blir sjuk. Vad säger jag? Snurrig. Jäklar, vad lång den är alltså. Woo! Nej, du skojar. Fast jag ska vara helt ärlig. Jag tycker fortfarande att hittills har den med staket varit jobbigast. Ja, men den här är svår, men den är ändå rolig. Alltså, Lille, hur många gånger har man inte hoppat rakt ut? Tobbe, vi är typ exakt bredvid varandra. Var vi? Ja. Jag såg det inte. Du hoppar först. Du ramlar först. Jag vet inte tills Lilla har hoppat. Okej. Okay. Alltså fan.
Men den här är ändå svår men rolig tycker jag. Ja, jag håller med. Jag håller faktiskt med. Den här är rolig, svår. Nej. Oh my god. Det ser sjukt läskigt ut i slutet när man tittar upp. När man, när man åker in i som ett svart hål typ. Alltså det där var ju kul. Tja då. Det ser sjukt häftigt ut när man håller på att ramla ner. När du börjar hoppa där uppe, lille. What? Ja, faktiskt. Det här, ja, lille, där du står nu. Ja. Dit tycker jag är svårast att komma till. Av alla hopp. Va? Men varför reagerar inte min jävla dator? Åh nej, slår man i taket på den där, lille? Ja. Oh, fy fan, jag klarar det. Va? Hur? Klarar du hela skiten? Nej men... Det där, det svåra... Nej! Åh! Jag blev besviken, inte arg! Ja, jag klarade den en gång. Ah! Vilket jävla legit skrik det där var. Hörni... Tja då, nu kommer jag efter er. Upp. Jag råkade klara den. Såklart att lille klarade den först. Jag trodde jag skulle klara den först när jag klarade det här hoppet när man hoppar in i väggen. Eller taket eller vad fan det är. Men hörni, ni vet det, man slår i huvudet. Ja, den förstör ju allt. Ja, men alltså när man är där, man ska hoppa tidigare. Man ska inte hoppa så långt från så långt ut som möjligt. Uh-huh. Man ska hoppa tidigare. Men, okej! Okay. De skulle ändå fortfarande inte kunna ha något golv där. Fan också! Fan, jag kom så jävla långt. Jag hatar mitt liv. Nej, det gör jag inte. Men lille, hacka sönder hål så du kan kolla i ullen. Jag kan inte ha sönder block. Uh-huh. Jag ser ingenting, jag är bara instängd. Jag tycker faktiskt det här är det svåraste, Tobbe. Där jag är nu. Innan. Men var är det man slår i huvudet? Det är efter den här, men jag tycker det är svårt att ens landa på den där innan. Okej, okay, jag slår inte i huvudet. Shit. Okej, okay, man ska hoppa tidigare så lille. Nej. Slår du i huvudet igen? Ja. Fast jag brukar inte slå i huvudet så ofta. Jag brukar aldrig komma upp till den plattan innan du, man slår i huvudet. För fan, jag hatar när det händer. Fast jag måste ändå säga, fortfarande är den här bättre än Fence. Ja, det är den. Jag tycker fortfarande den här är bättre än staketet, för att staketet men bra, jag kommer inte älg. Där är du, Tobbe. Oh, okej, nu ska jag kolla ner. Och då klarar jag det. Lille tricket funkar ju. Klarar du huvudet? Ja. Varför börjar min gubbe gå bakåt av sig själv hela tiden? Ta det lugnt nu, Hugo. Jag tror jag kommer klara det här nu om jag bara typ koncentrerar mig. Men nu har du i alla fall tekniken inne ifall du inte klarar det så. Hugo, den här är svår. Det måste jag hoppa precis från kanten. Får jag. Nej. Fan, den här var ju... Den sög ändå på något sätt. Skit. Ja, nu kan vi stå här och bara... Kan vi springa runt den här kuben som galningar? Har du klarat det, Hugo? Ja. Nej, du skojar. Jag hatar att man inte... Varför har de gjort så att man ramlar ner i världen? Det är bara för att man ska bli typ irriterad och få damp och hamna på psykhem och slänga sin dator i väggen. Ja. Jag är bara glad att jag inte behöver köra den här med staket igen. Mentaliteten. Jävla huvud. Alltså jag ska fan hugga av mitt huvud och lägga det i en låda och sen ska jag sy tillbaks det efter jag har gjort den här mappen. Men vad fan är problemet? Kan inte få komma till första, kom igen. Oh shit, vad gjorde jag? Lille. Okej, ska jag försöka klara den här? Eller ska vi trycka på knappen? Det vore jävligt skönt att klara den. Vill du det, så? Kör typ 2 gånger till eller något sånt där. Ja, nu lyckades inte ens. Nu sprang jag rakt ut. Fan. Du ska bara våga, va? Åh, jag var jävligt nära. Åh, oh god. Bygg upp det bara. Det finns commandboxen här. Jävlar, jag klarade det. Vad bra det gjorde. Kolla, vi klarade det allihopa. Snyggt. Ja, allihopa. Det var inte liksom vi klippte och... Ah, okej. Okay. Nu kör vi det. Bra, vad bra vi gjorde det. Det här, okej. Okay. Får jag bara säga en sak? Fuck parkour. Det var fan det inte kul. Och nu laggar mappen, verkar det som, eller? Nej, bra nu. Nej. Ja, vi hörs i nästa klipp. Som troligtvis kommer vara mycket mera glada tankar rage. Och fucking happy people. Hej då. Ciao.